På väg ifrån dig on the road again, med din doft kvar i näsan än. Olja och blod på asfalt, klockan 8 på morgonen. Smaken av död i munnen, din marmorklädda ankomstdag. Hälsa nu till Dubrovnik baby, och gör vad som göras skall. Judeludeludelahi, judelahi, judeludelahi. Hälsa nu till Dubrovnik baby, och vad finns att hämta där? Jo, man kan träffa en smart person och göra en smart affär. Man köper